sonra bir yıkayalım bunları. Çok pişti bak. Evet. Burada oynanmaz. Ben şöyle bir tozunu alayım. Yok yok, benim daha sonra yaparım abi bu suyu. Fark etmez. Olay yani. Şey yok. Güzel sanmasın. Ben vallahi Müsekoma her yer. Ayeste. Çok çok resmen inte soder çok sonu dimbol tap var enerji. Rongül yemener. Hı. Ben mesela ha ya ben Nergis'in yerleri Frondik son bir Mostakoma her nostans. Ha. Bir son Elevegen her müska hamlar. Hı. Gel abi gel. Duydun mu Can? Buyur abi. Bir pestilin çıkarayım gelim diyor. Kim? Yavuz. Ya ben öyle umarı zıbara benzemem abi. Gel abi gel. Bugün yine penaltılarda maç varmış ya. Gerçekten ha? Penaltılarda vermiş maçı. Aç aç aç. Çeyrek finalden önce. Bravo. Yazık. Tuğ intedi. No, den tuğ pesiz. Aa, merhaba. Simetriye, özgürler ne okuma, seks koy. Şimdi abi
Sen bekle diyoruz. Bekle abi. Benim de oldu. Resmini bulmadım. Bulamam ya. Saniye buna yetmeyeceği için kapattım. Sen acaba? Och nu var jag så där va. Ja, kul det. Jag spelade två frame någon kväll här när jag var här. Det är han som är han är lite speciell, men han är ju trevlig. Det finns många som är lite speciella här. Ganska högljudd, långhårig och kort. Som har varit här ända sedan det öppnade. Ja. Homan. Det är möjligt. Vilket är Duracell-kaninen? Ja, men kort man, annars har du Nikko, men det kanske vet, han är också lite många speciella. Oradaki bardak senin mi? Ranking tevi, ranking tevi. Thank you.
Selim oynuyor değil. Aa, stoperi. Yine Johannes Pellet. So after that the Turk had played for. So due to Turk. Poäng. Det var svårt läge. Mm. På grund av det var nära till det här. Han är mycket farlig där. Du kan se vilken dag du har spelat och hur många snitt, vem du spelar med. Och lite matchen, allt som tycker att det är en spars. Det är mycket bra. Den hoppar nästa spelare. Säkert det finns sound. Thank you.
Synd! Innan vi slutar vi skriver namnet på den där.